står de här och alla sitter och festar. En jävla hög här. Och sen har vi den här tjejerna som håller på att förbereda femkampen. Hela lag, alla fyra ska göra varsin gång. Ja. Så det måste ju vara nu fyra lag och så måste vi göra fyra banor. Men då ska vi räkna upp hur många vi är. Vi är en ganska kort bana annars. Ja, jo. Här var pant. Ja, släng i den. Kom igen. Nu håller vi ordning och reda här. Så ingen skadar sig. Burkar, flaskor. Ska vi slänga igen? Ja, alltihop. Oj, helvete Kenneth. Det är inte jag. Du kom precis. Det är Mattias, han får det. Här har vi en burka. Här har vi burka. Ja, det är Jonas. Ja. Hade dig. Nej. Hur är det? Ringer mer där. Där har vi. Det. Försök nu inte himla här. Fram med burkar bara. Så. Det är väldigt bra. Thank you.
lära av Lars. Ja. Ja, men så är det väl. Lars, du har gjort det innan. Hovla barn. Ja. Jo, men det behöver du inte säga för jag ser det. Men jag tänkte mer på maten. Alltså, man, du har ju rätt så god kula där, va? Du har ju rätt lite nu. Ja, jo, ja, ja, det är det sant. Men du har ändå ätit en hel del. Alltså, lite glömt. Jag vet inte för mö. Ja, det är bra, Leif. Det dör alla, men det är Leif. Vad är Leif? Vem hade tändan? Lars. Lars, det är dött. Gör du det här mot killen? Ja, det är musigt då. Nej, det är inte fel i så fall. Ska jag göra det här? Nej, man ska aldrig jobba med det man tycker om att göra. Egen tallrik. Aldrig för stor. Kom du med en egen eller? Hej! Tack så mycket. Varsågod. Har du fått en tillräck gluten? Jag har den här. Nej fan, jag älskar det. Jag vet inte hur varm den är. Jag älskar kall mat. Tack, kameran. Varsågod. Jag kommer aldrig glömma kall. Aldrig glömma hur fint det var. Jag har stått vid min sida. Det är det bästa djuret jag har gett. Tack allihopa. Helt underbar kväll. Nu fortsätter vi. Festa vidare. Bara kör. Stig upp på morgonen, din andning dagar i baken. Och vilken härlig dag smög mig bort. För att få se dig bada naken.